Come on.
Där ute så kan du vänta dig att de kommer sätta gasen i botten från början. De kommer sätta bollar mot våra backlinjer, de kommer pressa, de kommer vilja jobba fram fast och allt sånt där. Vi är redo för det och vi brottar tillbaka bollen ner på deras planer och så sätter vi tonen med ett jävla duellspel och jävla fart från början. Yes. Ja, precis så. Vi vet exakt vad som kommer behöva göras. Gör vi det så kommer vi vinna den här matchen. Kom igen! Kom igen! Första varning gick till Örgrytes nummer 22, Marcus Haglin Sangren. Så ut med dem på Ytterson och Anton ska vi börja med den där.
Och vi kommer aldrig upp, så det blir alltid att springa så här hela tiden. Ja, vi ska jaga. Och Mats och Mackan kan skjuta fram med så vi kan få lite press på dem. Vi kan få spela fem minuter. Ja, Mackan, vi har ju varsin på oss liksom. Ja. Men vi måste komma upp. För annars blir det att vi ligger... Ja, de får för mycket tid. Men jag hör inte det. Det är bara när vi kommer upp. Ja. Det kommer ta längre tid för att komma och skydda framför er. Ja. Men kan vi ta hjälp av Isak och Herman i honom? Ja. Kommer du... Det är inte när vi går upp. Men Vi får det hela tiden. Så blir det, ibland kommer det bli att vi får kliva med Arvid och Acke på de spelarna. Det kan till och med vara så att det blir så. Är du med? Det kommer krävas att vi kommer upp. Everything you have, physically, mentally, whatever it is, you have to give everything at the moment. Everything. Whether it's, you know, staying together, tight together, yes, we look okay when we are in our position. Get on to their level of being horrible. We get on to that level, we give ourselves a chance. They're just horrible. There's nothing more than that to it. They're just horrible. All the second balls, they're on to it. First balls, they're on to it. Get up to that level, give ourselves a hell of a chance. Det är 45 minuter, sten och jävla jobb där ute nu! Jobbar vi så kommer vi ta det! Samma där ute, boys! Kom igen, nu kör vi! Kom igen, 45 kvar, kom igen! Det är okej att visa, gubbar, du bara tar det! Svetberg, och den bollen är bra mot Allansson. Läge för Allansson som målslutar i mål! 42 sekunder tog det! Det är 46 minuter. Så får vi den röda den här gången utan en projektig. Och det innebär 1-0 till HBK mot skydd. Nummer 6, Joel Andersson! Svedberg som vinner boll. Målstrand, bra fart, bra steg in spelet. Vart tar den här bollen vägen? Den hamnar i mål. Det är Alexander Johansson. Det är 2-0 Halmstad. Med den bollen mot Bergkrot och titta! Kontakt! Niklas Bergkrot får in bollen, gör väldigt mycket och väldigt lite. Nej, nej, nej! Han kostar det där, va? Fan! Och bollen blir stark! Han kostar det där! Helvete! Måste han få göra någonting och ta tajen? Kostar det där på bollen! Lagen till nummer 10 i HBK, Sarat Karim. Knack, knack, vi går igen i sak!
Johansson. Och här har vi läge för Dahlqvist i mål! Ja! Den 69:e minuten kvitterar Örgryte till 2-2. Målskytt nummer 15, Isak Dahlqvist. Bra bolle! Bra Isak! Vill du spela på dagens match? Så jag gjorde ett odds för en hemmavinst just nu 2,55 gånger satsade pengar. Kom ihåg att spela ansvarsfullt och att spel är tillåtet för dig över 18 år. Flytta tillsammans. Vi kommer ut till packa nummer 10, Salah Karim. Spelare, men chansar inte hur mycket som helst. Det här kan bli farligt. Ja, för titta, Bergkrot är snabb! Och de kolliderar! Nilsson Särqvist! Och Bergkrot rullar in 3-2. ÖIS! De har vänt! Nej! Jag vet inte när det var så här. Hur då?
se han i baksätet. Jag ska lägga 8 minuter till i matchen. Vad ska vi inte ha på det nu, gubbar? Fortsätt nu. Det återstår minst 4 minuter av matchen. Fredrik satt ut. Hey!
bara gått. Fan vad skönt det är. Nej, jag ska till intervju i tid. Fan vad bra det är. Det är såna jävla ungdomar. Utmålad ut. Fan, vilken andra handling gör du bara? Helvete, vad bra. Jag är så jävla ungdomar. Efter vändning här på Rensvall, hur känns det? Alltså helt underbart alltså. Jag är så slut nu efter insatsen att jag är helt slut alltså. Jag är dränerad både fysiskt och mentalt. Det var en berg- och dalbana, men det är så jävla gött att lämna Rensvall med 3 poäng. Vad är det som gör att vi vinner? Alltså vi kanske inte är det bättre laget utifrån prestation med boll och så vidare, men vi sliter som fan och jag tycker det på tiden att vi får stolpe in också den här säsongen. Det har varit mycket stolpe ut och idag så får vi lite stolpe in och det tycker jag fan vi är förtjänt av. När vi får 2-0 emot oss där så är det ju tungt. Vad tänker du själv när deras andra mål kommer? Nej, det är skittungt liksom. Jag menar, vi möter ett topplag liksom i Superettan och det är klart att det inte är lätt att komma tillbaka där. Men det känns som att vi har en extremt stark lagmoral nu senast och vi har pumpat varandra med positiv energi och så vidare. Och jag menar, jag tror vi alla vet att vi är kapabla till det liksom. Sen kanske inte det var det vackraste, men vi sliter och vi tacklas och liksom vi slåss, och höll jag på att säga, men det är vi kämpar oss till oss marginalerna idag. Vad, som du sa, ni åker hit och möter kanske seriens bästa lag på bortaplan. Vi pratar om att det är seriens svåraste match. Vad har ni pratat om i veckan? Nej, göra våran grej helt enkelt. Alltså, vi vet att vi är bra när vi vill vara bra och vi kan vara bra. Vi vill ju såklart vara bra hela tiden, men ibland klickar det och vi ska det ju såklart göra flera gånger. Men här på Halmstad vet du att vi måste ge allt, vi måste slita liksom, och när det kommer till minsta detalj, vi vet att de straffar oss, det såg vi senast nu på Bravida liksom, det är små marginaler och vi visste att vi kommer behöva åka hit och ge ett extremt stort arbete och det gör vi idag tycker jag. Som du säger, lite revansch för premiären. Kort till nästa match nu, Jönköping redan på söndag. Ja, ja. Vad gäller? Nej, det är en 6-poängsmatch. Jag kollade tabellen här nu. De kryssar väl mot Braga om jag inte såg helt snett. Så, de ligger 1 poäng över oss och vinner vi den så kan vi ta oss bort från kval och så vidare. Och det hade ju såklart varit helt underbart. Så det är 4 matcher kvar nu så det är bara att samla sista energin här och bara köra på. Liksom. Hur gör man för att återhämta sig från den här matchen? Nej, det är bara att fylla på, dricka, äta, sova förhoppningsvis också. Och sen får man alla fira tillsammans också så ska vi försöka fortsätta leva på det. Det ska vara bra att sätta dig och vila i bussen. Tack, ja, så tack så mycket. Ja, Fredrik Karlsson, jag tänkte börja med att läsa en tweet som jag hittade här nu. Mm. Per Texas Johansson skriver så här: "Fin Röda Korsets verksamhet och HBK hjälper just i nytt kontrakt. 2-0 blir 3-2 på början, så vad har du att säga om det?"
Jag följer honom på Twitter och han får mig att skratta ibland. Jag förstår precis vart han är någonstans mentalt, och ändå man kan säga att jag, det tar jag vilken dag som helst. Ja, vad säger du om matchen? Vi möter väldigt bra fotbollslag, får man ju konstatera. Och vi kommer in i matchen med en ingång att vi ska rida ut en anstormning som vi vet kommer komma. Som det ofta gör när man möter den typen av lag på bortaplan. Vi rider ut en första halvlek på ett sätt som det är klart vi hade velat få lite mer tag i bollen och komma åt dem lite mer, men på det stora hela så är vi rätt så stabila och solida första halvlek. När vi släpper in 2-0 ganska tidigt där i andra, vi pratade om en sak i halvlek, vad gjorde vi för förändringar där? Alltså när sånt händer så är det lätt att man... Vi sitter och skissar på saker som vi vill kanske göra och förändra. Men det kan lätt bli att man inte låter matchen riktigt sätta sig och ge spelarna en chans att reagera på det först. Och då är det precis det som händer också. Att vi får lite tag i dem och vi skapar någon situation och vi gör ett mål och då får man energi. Så ibland får man sitta lite lugnt i båten, och så hade vi några idéer som vi hade liksom i rockärmen om vi hade behövt förändra mer drastiskt liksom. Vad tror du det är som gör att vi ändå lyckas vända på steken? Alltså, jag har sagt det många gånger i olika sammanhang, gruppen är otroligt stark. Vi pratar om det hela träningsveckan, att vi kommer åka ner och ha en tuff men rolig utmaning framför oss. Och då måste man våga bara plocka fram vinnarskallen, och du, liksom, när det blåser lite motvind så måste du ta i ännu lite till och liksom våga tro hela vägen. Och den här gruppen har en otrolig karaktär liksom. Det visar sig idag. 6 poäng här på 2 matcher mot topplag. Passar det oss bättre att möta lag som är lite högre upp där? Nej, jag tror alltså så här. Jag har sagt det. Det känns jobbigt att säga om och om igen. Men alla lag i den här jävla serien kan slå alla lag. Punkt. Det finns ingen enkel match. Det finns ingen match som är lite svårare. Alla matcher är tuffa. Alla matcher kan du vinna. Och det är därför det är gött att veta att vi har 4 matcher kvar, och jag skiter i vilka som står på andra sidan. Kort nu till nästa match redan på söndag. Vad blir fokus för gruppen tills dess? Återhämtning. Njuta lite imorgon. Men framförallt så handlar det om att se över status och samla ny kraft. Och slipa på några saker kanske, men framförallt liksom injuta mer mod och energi och se till att alla är friska och hela. Det låter bra. Jag släpper bort lite bussen så får ni skynda det här. Ha det så bra.